förstått att ni på Konsum Värmland behöver lite hjälp. Ja, med att, vad ska man säga, polera ert rykte. Ja. Det blev lite skamfilat efter senaste tidens turbulens. Och vi gillar inte folk när vi lägger ner små butiker heller. Tyst, vi skulle inte prata högt om det där. Säg gillar inte folk när vi lägger ner små. Okej, men vad är det då ni vill säga? Vad är det ni vill förmedla? Jo, vi vill säga att vi är för alla värmlänningar. Mm. Att alla kan komma till oss och handla. Och att vi finns i och för hela Värmland. Mm. Utan på små orterna, för där lägger vi ner. Tyst! Okej, men ni vill alltså ha någonting som Konsum, made by Värmland. Lysande! Ja, men är inte det en Volvo-slogan? I och för sig. Men hur kan de vara med på en Värmland? Vill inte de i Göteborg? Jo. Ägs av kineser. Okej, men det här då, vänta. Konsum, vi är Värmland! Fantastiskt. Nu är det sådär att vi satsar ju bara på vissa delar av Värmland, i resten lägger vi ner. Jaha. Ja, vi satsar bara på stora butiker nu. Vad menar du då? Ja, men förut, då hade vi olika storlekar. Vi hade Coop Nära, Coop Konsum, Coop Extra och Coop Forum. Coop Nära? Ja! Små butiker runt om i Värmland som alla hade nära till. Funkar inte för låg omsättning. Ja, de enda som har nära till Coop nu är de som bor på Bergvik. Okej, men vad säger ni då? Vi är Värmland. Perfekt! Det är för stort! Vi måste precisera att det är där vi finns! Ja, men vad sägs om det här då? Konsum, vi är alla centralorter i Värmland! Ja, lite omständigt kanske. Finns inte i alla centralorter. Ja, vad fan det här då? Okej, då. Konsum, vi är Karlstad då? Ja! Saken är ju den att vi bara har tänkt att satsa på en butik i framtiden. Ja, god start på Bergvik! Jaha. Ja, men okej, vad sägs om det här då? Vänta lite, nu ska vi se. Kolla in det här. Konsum, vi är Bergvik! Det blir ju perfekt! Ja, men det är ju lysande. Ja, jag är stoltare än någonsin. Så, här står vi nu. Ja, vi står här och kan inget annat. Ryggen den är rak, hakan är upp, fyllda av stolthet. När vinden blåser kallt vid sluderleden, kinden fick en klapp så att den svepte. Men vi slår tillbaks mot det som sades, stoltare än